Ett Darwin kommer mycket bra iväg, hyfsad iväg också. Två Edge of Darkness, tre Pasadena utvändigt. Ganska fin start från åtta. Good Guy tas lugnt från början. Det gör sju Stella Calais, 10 Chantal, 11 Mufti. In på den bortre långsidan, ett Darwin, oerhört startsnabb idag också. Leder med nästan 1,5-2 längder, snart 3 längder till 2 Edge of Darkness. 3 Pasadena på en tredje, sen finns vi Rail, 6 Miss Mack utvändigt där, 8 Good Guy. Första hela 400 meterna på snabba 22,8. Längre ner i fältet då. Bakom nummer 8 Good Guy, där går 12 Whoopiloo, 4 Mesmerize, V-Rail. V-Rail går också nummer 7 Stella Calais, 10 Chantal utvändigt där ihop med 9 Nina Simone, 11 Mufti. Vi har kommit in i svängen snart i mitten av den andra på lite lugnare 25,2. Det skiljer nu en längd mellan nummer 1 Darwin, 2 Edge of Darkness. Närmare då 6 Miss Mack, 3 Pasadena, Riden 8 Good Guy som utvändigt om sig har 10 Chantal, 12 Whoopiloo mellan hästar utvändigt där, 11 Mufti, 7 Stella Calais avslutar, 4 Mesmerize har sett ut om det tröttna nu ute i spåren, försöker då nummer 9 Nina Simone, 25 och 7 på den tredje, 1 Darwin, 2 Edge of Darkness, här kommer 6 Miss Mack, 4 Mesmerize kommer tillbaka, längst ut 10 Chantal ihop med 9 Nina Simone, ebbat ut för 11 Mufti. Det här är 2 Edge of Darkness, Andreas Tapia Dahlberg som går fram, kopplar greppet på en urtapper 1 Darwin. Men det går inte, det blir nummer 2 Edge of Darkness för 1 Darwin. Och så var det väl 4 Mesmerize på en tredje. Därefter 6 Miss Mack, 10 Chantal återkommer om sjätte.